Allesammans välkomna. Ska köra just nu Minecraft just nu. Jag tänkte faktiskt att vi tänkte, för det Halloween tänkte jag att vi gör ett spöke. Så jag tycker att vi tar, några block här. Diorite, eller concrete, just det. Concrete har det. Vi ska bygga ett spöke idag i Minecraft. Så ja, då ser vi hur det här går då. Jag är lite nervös att bygga ett spöke. Jag suger jättemycket på att bygga saker i Minecraft. Hur ska jag bygga det här spöket då? Oh shit. Vänta. Oj. Det här kommer att se så fult ut. Jag har ingen aning exakt vad jag kommer att bygga. Det här kommer inte se ut som ett spöke, men... För jag kan inte hitta på exakt hur det här kommer att se ut. Herregud, det här kommer att se jättefult ut. Men det gör inget. Okej, jag måste croucha bara nu. Så ja. Tror jag måste göra så. Och sen... Det här kommer inte se ut som ett spöke. Behöver vi ta bort några block? Kanske vi behöver kanske göra det. Men vi lägger ögonen först här. Ja, vi behöver ta bort några block. Oj. Okej. Black concrete där. Ja, mitt spöke! Åh, gud. Det ser så konstigt ut. Det här är mitt spöke. Tack så mycket för att du kom på den här Minecraft-videon. Like, prenumerera och ja. Vi ses i nästa video.